Vi har stängt nu här. Klockan är 2 på natten. Mm. Mycket gott här. Väldigt gott faktiskt. Är det inte dags för dig att gå hem nu? Ja, han har fått det här på ena sidan bara. Och, när man tog det. Mm. Det är gott. Ja, men går det med till? Det går inga bussar längre, så du måste nog ta en taxi. Ja, jag får gå. Ska du gå? Mm. Vart bor du? Där borta. Vart borta? Ja. Men jag åker dit. Okej, men jag går och låser nu. Så tar du med dig popcornen? De har ju legat i soporna, de är ju gamla. Thank you.